på vem jag möter i finalen. Som alltid är jag ödmjuk, men jag vet hur det ska gå. För jag är skoningslös och det blir vinst med 4-2. Sist så blev det särspel när Mark Ebbe ville vinna. Men när det drog ihop sig, han spelade som en kvinna. Så om det finns en enda här som tror sig ha en chans att vinna TVC:s matchspel, då får han spela som i trans. Så nu, kära vänner, sök att nå till segerns tron. Men bara är allt för ledsna när ni fått stryk av rockerspån. Den heter så här. Ja, exakt. Ja, men du ser inte det framför. Hade det varit i något annat område än Habo så kanske inte hade gått igång så. Svar till upprörda Habo och fruar. Släpp mobilen en stund. Angående upprörda Habo och fruar. Så är missnöjda med den fria 3-timmarsverksamheten som erbjuds i förskolorna till alla. Är ni så upprörda över att det fantastiska landet Sverige erbjuder denna möjlighet, kan vi upplysa er om att det inte är obligatoriskt. Det är alltså fullt möjligt att låta era barn vara hemma om det nu så bökigt med lämning och hämtning. När det gäller rädslan och missa den pedagogiska verksamheten som erbjuds kan man ställas frågan, vad är man egentligen rädd att missa? Stora barngrupper i små lokaler med delvis outbildad personal. Det är vad verkligheten erbjuder på många av våra förskolor. Varför inte passa på att gå samman i en föräldragrupp istället? Det är bara att kräva mer av samhället. Det finns fantastiska möjligheter att laga pedagogiskt planerade middagar under de 3 timmar era barn är på förskolan. Tror för övrigt att det blir betydligt mer pedagogiskt än i förskolan. Där verkligheten ser ut i de följande former. Ett barns kladd gånger antalet barn lika med ej så pedagogiska måltid. I övrigt innebär det inte bara en massa rättigheter att skaffa barn, däremot en mängd skyldigheter. Man kan ju undra varför vår generations uppväxt på 70-talet inte är helt förstörd eftersom de flesta av oss vuxit upp utan att gå i förskolan. Då släpp mobilen en stund och gå konstruktivt istället, gärna med ditt barn. Ja, det var första maj. Välkomna till Puttsnack, avsnitt nummer 2. Hur gick det egentligen när det gäller lottningen och allting? Här har vi då lottningen för de olika tävlingarna. Vi kommer alltså starta i april och slutet, finalspelet, kommer då vara i slutet av september. Och Runny har fått förfrågan att hitta några nya utmaningar. Matchspelet spelas också och vi var några som blev sidare. Bland annat jag, och då tittar vi på dem som möter varandra här borta. Som ni ser blir det en brödramatch, Janne och Bosse, direkt i första omgången. Det blir oerhört spännande. Alltså, TVC startar på allvar just nu och redan imorgon så kan ni, om ni vill, följa med oss. Kanske live, i annat fall kommer ett sent extra puttsnack när Thulins och Runny beger sig ner till Ljungbyhed i Skåne för att spela första ronden i Sverige på sommargriner. Den 10:e totalt. Säsongen har börjat. Häng med!